Idag, onsdagen den 9 november, invägs City Art Gym i Västra Hamnen i Malmö. Tre skulpturer, bollen, bryggan och bron, är skapade av Katarina Rolfsdotter Jansson och fungerar även som träningsredskap. Instruktioner till lämpliga övningar finns stansade i rostfria plattor på marken runt utomhusgymmet. Varför har ni valt att skapa ett utegym i Malmö? Malmö har ju, som jag berättade lite i mitt inledningstal, profilerat sig som en stad som satsar på utemiljön. Vår slogan eller vår vision på gatukontoret är ju till exempel att ett Malmö där man hellre vill vara ute än inne. Till vem riktar sig utegymmet? Alla och en var. Jag hörde då att när man hade kommit hit i morse för att ställa i ordning så var det fullt av barn som lekte på det här utegymmet. Och då har man ju liksom redan lyckats, va? Och kan vi nu bara få folk att inse hur man kan använda den här gymmet och hur man kan träna och hur man kan, som vi såg med Franco göra här, så är man på god väg. 79 som pappa. Gjorde det här dagen. Går ju jättebra. Vad inspirerade dig till att skapa just dessa skulpturer eller övningar? Jag är gammal elitidrottare. Jag har spelat basket på elitserienivå och i USA. Och sen har jag jobbat som fitnesstränare och var Sveriges första aerobicsinstruktör. Så jag har alltid jobbat med träning. Och nu är jag yogainstruktör. Och sen har jag varit baskettränare. Så jag har alltid tränat. Och jag tycker det är oerhört viktigt att alla tränare, gamla, unga, att man liksom inte slutar. Ser du det här som ett utegym eller mer som ett konstverk? Alltså jag ser det precis lika mycket som båda. Vi mår ju bra av konst. Vi mår bra av att se vackra saker och vi mår bra av att träna. Så att jag ser att kombinationen här känns riktigt härlig.